Välkommen att fira högmässa idag på fjärde söndagen efter trettonde dagen. Dagens tema är Jesus är vårt hopp. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns på sidan 1325 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Svenska kyrkans unga. Svenska kyrkans unga vill med Jesus som förebild vara en organisation som finns där när livet känns mörkt. Att i skenet av Guds ljus få möjlighet att växa i tro och ansvar. Detta tar sig uttryck runt om i Svenska kyrkans unga i form av andakter, läger, barn- och ungdomsgrupper och mycket mer. För att göra allt detta behövs en stadig ekonomi. Speciellt när vi lever i pandemins spår. Vi ber därför om församlingens förböner och en generös kollekt så att fler ska få chansen att få skina i Guds rika kärlek. Kollekten kan swishas eller lägga i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Idag på den fjärde söndagen efter trettonde dagen är rubriken Jesus är vårt hopp. I texterna idag får vi höra om hur Jesus botar en man som har varit sjuk i många, många år. Han hade försökt att bli frisk och ta sig till det helande vattnet själv, men han lyckades aldrig. Men han gav inte upp hoppet. I episteltexten där betonas vikten av att vi behöver varandras hjälp för att bli friska igen. Vi behöver varandras böner och varandras kraft när vi själva är för svaga. När den ena är svag så bärs den ofta om andras kraft. Det gäller oss människor emellan här i vår gemenskap, men det gäller också mellan oss och Gud. I förtröstan på dopets löfte om ett liv i gemenskap med Jesus Kristus vänder vi oss till Gud och ber. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Låt oss be dagens bön. Hoppets Gud, om förtvivlan sköljer över oss och vi förlorar fotfästet, ge oss då lugn och kraft. När vi är nära att ge upp, hjälp oss att lita på dig. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen.
Trösta, trösta mitt folk, säger Gud, och ger genom profeten Jesaja en profetia full av hopp och förtröstan. Vi läser en del av profetian i Jesaja 40 kapitlet 26-31 versen. Lyft blicken mot skyn och se, vem har skapat allt detta? Han som mönstrar stjärnorna sär och låter dem tåga fram. Han som ropar upp dem alla, så välde är hans makt och hans styrka att ingen av dem uteblir. Jakob, hur kan du tala så? Israel, hur kan du säga? Jag vandrar osedd av Herren, min Gud tar sig inte an min sak. Har du inte förstått, inte hört? Herren är en evig Gud, han har skapat hela jorden. Han blir inte trött, han mattas inte. Ingen pejlar djupet av hans vishet. Så lyder Herrens ord. Jakobs brev innehåller mycket praktiskt och etisk undervisning. I texten vi läser idag får vi instruktioner om hur vi ska agera i händelser av glädje, sorg och sjukdom. Vi läser från Jakob 5 kapitlet 13-16 versen. Får någon av er lida ska han be. Är någon glad ska han sjunga glädjesalmer. Är någon av er sjuk ska han kalla till sig de äldste i församlingen och de ska smörja honom med olja i Herrens namn och be böner över honom. Deras bön i tro ska rädda den sjuke och Herren ska göra honom frisk. Och har han syndat så ska han få förlåtelse. Bekänn därför era synder för varandra och be för varandra när ni ska bli botade. Så lyder Herrens ord.
Antingen blir det inget ljud eller så blir det mycket ljud. Som sagt var, från Johannes evangeliet läser jag. Vid den tiden inföll en av judarnas högtider och Jesus gick upp till Jerusalem. Vid fårdammen i Jerusalem fanns ett bad med det hebreiska namnet Betesda. Det var 5 pelargångar och i dem låg en mängd sjuka, blinda, lama och lytta. Där fanns en man som hade varit sjuk i 38 år. Då Jesus såg honom ligga där och fick veta att han varit sjuk länge, frågade han honom: "Vill du bli frisk?" Den sjuke svarade: "Herre, jag har ingen som kan hjälpa mig ner i bassängen när vattnet börjar svalla. Medan jag försöker ta mig dit hinner någon annan ner före mig." Då sa Jesus till honom: "Stig upp, ta din bädd och gå." Genast blev mannen frisk och tog sin bädd och gick. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det handlar om befrielse. Befrielse till ett hopp när vi då möter människorna runt Betesdadammen. Men vi kan också möta befrielse till ett hopp när vi en helt vanlig dag ser någon komma in här i domkyrkan. Ganska anonymt. Det fanns ingen som visste vem mannen var som kom in och satte sig längst ner. Han satt där länge och väl och innan han, lika försynt som han kom, gick därifrån, så gick han fram till ljusträdet här framme och tände ett ljus. Vi kan ana att han också bar på ett hopp. Och det händer hela tiden här i kyrkan och i kyrkor över hela vårt land. Mannen kan uppfattas som ganska anonym. Ingen vet vem man var, men för honom kan den här lilla stunden vara det allra viktigaste för honom på länge. Och det var så också vid fårdammen i Jerusalem, den där gången då Jesus kom dit där. Bland alla andra låg det en man där. Han hade varit sjuk länge och han kände en stark längtan efter mötet med Jesus. Vi förstår att det var nog ingen som märkte när han kom ens. Finns inget namn på honom. Men på något sätt tänds det ett ljus för honom. Han blir frisk från sin sjukdom och kan gå därifrån med sin bädd som han legat på. Befriad. Jesus är vårt hopp, står det som överskrift den här söndagen. Och hoppet kan, som ordspråket säger, verkligen vara det sista som överger en. Mannen som kom in här i domkyrkan vet vi inget om. Men något gjorde att han kom att gå in här. Mannen vid dammen utanför Jerusalem vet vi lika lite om egentligen. Fast när det gäller honom så är det nog tydligare med den sjukdom han bar på och hade burit på länge. Utan att egentligen känna Jesus särskilt väl hade han ändå tillsammans med många andra sökt sig dit för han kanske skulle komma. Han skildras som en ganska vanlig människa. Han berättar om sitt lidande när han får tag på någon som vill lyssna på honom.
Men han tar inte reda på vem hans välgörare egentligen är. Och när han till slut får veta hans namn, ja, så försvinner han bara ur berättelsen. Den här dammen som det handlar om, Johannes kallar den Betesda. En damm utanför fårporten i Jerusalem som låg norr om tempelplatsen och ledde ut mot Kidrondalen. Den lär ha fått sitt namn av offerfåren som på den vägen drevs upp till templet. Dammen var över 100 meter lång och utgrävningar som senare gjorts har bekräftat detta. Hela den här stora anläggningen förstördes totalt vid Jerusalems undergång år 70 och har sedan dess varit begravd under ett djupt lager av stenmassor och jord tills utgrävningarna började. Nu säger Johannes att den här dammen verkligen finns i Jerusalem, eller fanns. Detta kan bara ha skrivits före år 70. En sån detalj, liksom kunskapen om byggnaderna, visar att det inte kan ha varit frågan om någon senare legend som har berättats, som liksom uppkommit när apostlarna och andra ögonvittnen gått bort, utan det har verkligen funnits. Men det finns en del egendomligheter i bibeltexter som man brukar ta fram när man läser om den här händelsen. Om man läser i en bibel så kan man se att den fjärde versen ofta saknas. Och anledningen till det har man funderat på. I vissa utgåvor står det nämligen mycket vackra ord som handlar om att vattnet i vissa förhållanden kunde börja, som det står, röras upp. Det står så här: de sjuka väntade på att vattnet skulle röras upp. Till en Herrens ängel steg då och då ner i dammen och rörde upp vattnet. Den som först steg ner i vattnet, sen det rörts upp, han blev frisk, vilken sjukdom han än led av. Man kan förstå att man gärna ville befinna sig så nära kanten på dammen som möjligt. Den sjuke mannen klagade ju över att någon annan hela tiden hann före honom när han försökte ta sig ner i vattnet. Ja, den här berättelsen ligger ju väldigt långt ifrån mannen som steg in här i domkyrkan som jag nämnde. Men ändå kan det ha en liknande betydelse, för det handlar om befrielse på lite olika sätt. Det där besöket som man gjorde i domkyrkan representerar ett av oändligt många besök som görs i kyrkor i vårt land när liksom ingenting annat händer, så som en gudstjänst eller en konsert. Ja, i många kyrkor, sägs det, så har man fler sådana besök än när det bjuds in till någon gudstjänst eller liknande. Man kan väl inte heller säga att det var frågan om någon särskilt organiserat den här dagen i Jerusalem, fastän det var en stor högtid. Människor bara kom. Man hade förstått att kanske Jesus också skulle komma dit där. Men det var framförallt hoppet som bar dem, att han skulle uppmärksamma just dem. För det var ju säkert något som man hört talas om från andra tillfällen då han varit med. Det stora som hände var givetvis att mannen blev frisk. Men vi ser av fortsättningen att de ledande judarna anklagade Jesus för att ha gjort det på sabbaten. Det budet gjorde man till överordnande allt annat. Och man tog gärna sådant som Jesus gjorde på sabbaten till intäkt för att sätta dit honom. När det alltid är kärleken som övergår allt. Och därför kallades också dammen Betesda, som betyder barmhärtighetens hus.
Jesus frågade honom: vill du bli frisk? Och han svarar: Herre, jag har ingen som leder mig ner i dammen när vattnet kommer i rörelse. Och det ligger en viss uppgivenhet i de här orden. Ingen hjälpte honom. Alla tänkte på att själva hinna först. Och alltid var det någon annan som också gjorde det. Han svarade undvikande på Jesu fråga. Han trodde inte att någon skulle kunna hjälpa honom. Och Jesus krävde inte någon tro från mannens sida egentligen. Han bara gör honom frisk. Några korta ord kommer från Jesus: stig upp, ta din bädd och gå. Och undret sker. Genast blev mannen frisk. Och han restes upp och gick. Man kan tycka att det är ganska så spektakulärt det som händer. Men det är väl så att de flesta under som också händer idag verkar ske i det lilla sammanhanget. Där vår kanske viktigaste bön får vara att se undren i vår värld. Och inte bara allt det svåra och onda. Vi tänder ett ljus. Vi vänder oss till Gud. För vi bär på ett hopp om liv och glädje. Om befrielse. Det fick både mannen vid dammen och säkert också mannen som kom in här i kyrkan och tände ett ljus erfara. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans bekänna kyrkans tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi tillsammans psalmen 87.
var kyrkans förbön. Hoppets Gud, du har lovat att lyssna på våra böner, och du vänder dig inte ifrån någon som ropar till dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig med bön om hopp för världen. Du är en stadig klippa i livet. Vi bär fram alla som tappat sin tro på dig. Vi ber för alla som förlorat tron på sig själva. Vi tänker på alla som inte vågar lita på andra människor. Hjälp oss att se de gånger då du gett oss hopp, så att vi kunnat vara lite tryggare. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Ta hand om vår församling och hjälp oss att lita på dig. Låt församlingen sprida hopp bland alla i vårt samhälle som lever i mörker. Vi går mot en okänd framtid som kyrka och som människor. Vi lägger den i din hand och tar emot varje dag som en gåva full av möjligheter. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, se till var och en av oss just i våra liv, där hopp och hopplöshet kan se så olika ut. Hjälp oss att se att hopp inte bara är något för andra, utan något som du vill ge till var och en av oss. Du vet våra hemligheter och ser var vi behöver hitta vägen framåt i livet. Tack för hopp och framtid. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Kira och Tim. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Mikael och Irene, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Kjell Gösta Lennart Aronsson i en ålder av 84 år, 8 månader och 11 dagar. Gunilla Margareta Berens i en ålder av 80 år, 6 månader och 28 dagar. Ulf Anders Bergdahl i en ålder av 82 år, 6 månader och 10 dagar. Gunilla Britt-Marie Bofeldt i en ålder av 76 år, 10 månader och 2 dagar. Mats Ragnar Botström i en ålder av 65 år, 9 månader och 30 dagar. Karin Elisabeth Brolin i en ålder av 93 år, 8 månader och 19 dagar. Maud Sigrid Ann-Charlotte Kajman i en ålder av 79 år, 3 månader och 16 dagar. Kjell Arne Edgren i en ålder av 79 år, 1 månad och 12 dagar. Sven Gunnar Theodor Holmqvist i en ålder av 91 år, 3 månader och 15 dagar. Manne Martin Hägg i en ålder av 87 år, 1 månad och 19 dagar. Evelin Amanda Hofström i en ålder av 93 år, 8 månader och 22 dagar. Maj-Brita Alice Johansson i en ålder av 97 år, 7 månader och 1 dag. Allan Bertil Karlsson i en ålder av 80 år, 6 månader och 3 dagar.
Jan Christian Emanuel Karlsson, i en ålder av 40 år och 5 dagar. Kjell Arne Gilbert Kvarnevik, i en ålder av 78 år, 11 månader och 25 dagar. Birgit Elisabeth Lilja, i en ålder av 89 år, 9 månader och 12 dagar. Sven Valentin Pettersson, i en ålder av 96 år, 7 månader och 9 dagar. Inga Lill Rudolf Nord, i en ålder av 78 år, 4 månader och 13 dagar. Laila Synnöf Sjöberg, i en ålder av 84 år, 3 månader och 9 dagar. Ingrid Maria Elisabeth Stöd, i en ålder av 93 år, 11 månader och 8 dagar. Stina Agnes Sell, i en ålder av 22 år, 3 månader och 24 dagar. Ann-Britt Margareta Wibke, i en ålder av 63 år, 10 månader och 4 dagar. Ingrid Hanna Elisabeth Widham, i en ålder av 97 år, 2 månader och 22 dagar. Och Björn Lennart Sausnick, i en ålder av 73 år, 6 månader och 25 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut, om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i Wales, Bangor stift och biskop Andrew John. Och för kyrkan i Irland, Dublin och Glendalough stift med ärkebiskop Michael Jackson. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som ser våra behov och möter dem i din kärlek. I Jesu namn. Amen.
Kristus, den strålande morgonstjärnan, för att uppenbara din härlighet. Hans ljus lyser över hela jorden, och den som följer honom har livets ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovat är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet, lovar vi dig, din är all ära nu och alltid och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Thank you.
allt till rätt. Och vi har två stationer och tänk lite på avståndet. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Thank you.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.